Du, hast en tablet i höger ett törs. Nej, jag ska filma den också. Starts med först gången. Den här är från 2010. Känns det till nytt. Plattform. Here we are at the lower level. Ha! Det fungerar. Va? Man håller in dörrstängen i snappen eller så. Kolla. Gatuplan. Kolla nu, håll in dörrstängen. That was something new. Hold the close platform. Hold the close button at the door. Don't open. Wasn't that great? Gatuplan. Nu har vi gått och öppnat. Ska vi ta den andra då? There goes and. Jag syns att båda är samma. Jo, men jag är inne. En jävla knäppsak. Det kommer fortsätta. Here goes. And. Har vi inte fordrat? Eller vad? Tråkigt var. Vilken kommer vårt tåg in bara? Och nu går jag samma med den här. Out the view of our station. Så tror du det går samma innan jag hittar? Plattform. Door won't open because you won't hold the close button. Smart man vill åka ifrån dem. Så jag tar. Plattplan. Så ner igen och så strunta helt. Vi ska ju ändå på den här sidan. Vad går den här mot vägen till stan? Nej, den här går ju utåt. Jag går ner den då. Måste jag ange våning också. Ja. Nu check out the blue light out of there. Där ser vi en bra lampa under hissan. Plattform. Någon står ovanför på den andra hissan. Jag vet inte vad den öppnar nu då. Spel oss här. Here it goes. Close away. Up.